Jag håller på att försöka göra en loop, men det går dåligt. Ser du något nu? Inte än. Du måste säkert acceptera någonting. Ja, vänta. Avisering. Vänner. Meddelande. Nej. Det kom ju upp något och sen stod det att det har stoppats. Nej, för nu sänder jag tydligen live. Det är så därför då. Nu skickar jag en ny begäran. Så där kanske jag måste göra. Duh. Sorry. I'm an idiot. Tror jag. Kanske. Jag måste... Vänta. Jag måste gå tillbaka hit. Stop broadcast. Press share button. And select broadcast setting. Broadcast setting. Ja, hur fan stänger jag av då? Stop broadcast.